know something you don't. Something you don't. Nu ska vi till det här The Experiment. Men jag har ingen aning om vad det innebär. Men går så. Nu ska vi gå in i vanliga gasten. Jag har bara gått i den en enda gång. Och då blev jag typ inte ens rädd. Så! Nu har vi lockat. Ja, det har vi. Och jag gick faktiskt längst fram. Det gjorde jag. Ja. Och sen Jakob och så var det två yngre tjejer. De var jätterädda. Ja, men de var ju gulliga. Ja, men ska vi inte in här nu för vinden? Vinden var också någonting. Ja, men vi ses. Ja, var ska vi gå nu med? Vinden. Det är också någonting nytt. Ja. Om det är någon som kommer. Inom dagens alla liv. Vi avslutar faktiskt den här Halloween-videon här. Eller vad man ska säga. Halloween på Liseberg i alla fall. Hej då! I know something you don't.